Din flaggstång kan snabbt och enkelt förvandlas till en väldigt stor julgran. Den här flaggstångsslingan är mycket enkel att installera. Du fäster ljusslingan i flaggstångens lina. Sträck sedan ut ljusslingorna och fäst dem i marken runt flaggstången. Sen hissar du upp slingan i flaggstången och justerar så att allt ser snyggt ut. Se till att det blir ett jämnt avstånd mellan de olika slingorna och att flaggstången hamnar i centrum. Och om du har använt utomhusgodkända sladdar och kopplingar tillsammans med jordfelsbrytare, då kan du slappna av och njuta av din fullvuxna julgran. Välkommen in till ditt närmsta julavaruhus. Vår personal svarar på dina frågor och hjälper dig att hitta produkterna som passar just dig.